det är stor skillnad på det landet du kommer till. Jeg vil give dig festen for 100 kroner om året. Og drengen følger med. Det er derhen, I skal bo. Jag hade ju hoppats när vi flyttade hit att det skulle kunna bli lite pengar röv. Vi kunde få kaffe på sängen på söndag morgonen. Du kan flytta samma far. Men den ligger bara där ute och väntar på oss. Hela jävla världen du Pelle. Så ger vi oss ut och erövrar den.